Landsväg är den vanligaste vägtypen i Sverige, men också den farligaste vägen du kan köra på. Annars blir det ju frontalkrock här då. I den här videon kommer Kristoffer lära dig varför och hur du ska planera din körning på ett säkert sätt. Du kommer att lära dig mer om vanliga skyltar på landsväg. Så ser vi då att det är 70 och huvudled. Hur du identifierar risker och hur du anpassar din hastighet och placering utifrån olika situationer. Och återigen får vi ner med farten och hålla oss långt till höger. Så, då kommer vi ut på en i början landsvägsliknande väg. Det är 50 km i timmen på den här vägsträckan. Det kan vi se dels på grund av mittlinjen. Mittlinjen är lika tät som det är uppehåll, alltså det sträcket och uppehållet är lika långt. Vi kommer se skillnad på den här mittlinjen när vi passerar 70-vägmärket här. Och det gör vi precis nu. Och då får vi alltså 3 gånger så långt uppehåll jämfört med sträck i den vevan. På höger sida har vi det som kallas för kantreflexstolpar, de här vita. Det är en hel reflex på höger sida för att definiera att det är på då höger sida. Vänster sida är 2-prickreflex för att definiera att det är på andra sidan av vägen. Placering överlag som alltid till höger, och då kan man för säkerhets skull med avseende på mötande trafiken hålla lite extra höger i körfältet man kör i. Som väldigt många landsvägar är så är det en huvudled. Huvudled innebär ju att korsande trafiken ska lämna företräde. Det betyder i sin tur att man får kolla framförallt som det är halt väglag om folk verkligen kan väja eller stoppa för oss då. Om det är möjligt. Landsvägar överlag är vår trafikfarligaste vägtyp. Vi har alltså flest dödade, svårt skadade i landsvägsmiljö. Vi har faktiskt 2/3 trafikdödlighet på landsväg. Var 80% av dem är på det vi kör på nu, just 70-landsväg. Nu passerar vi ett vägmärke om avsmalnande väg, och då är det verkligen inte rekommenderat att gå in i vägrenen, alltså det som är längst till höger här. Med avseende på att den då kommer att, som synes då, försvinna. Vi kommer att ta en vänstersväng alldeles strax mot något som heter i detta fall Skålhamra. Notera nu att det här är en 70-väg, 70-landsväg. Vi kommer inte ha ett eget svängkörfält för vår avsedda vänstersväng. Vi blinkar i väldigt god tid. Placerar oss mot mitten, saktar in. Och det som nu är väldigt viktigt är att hålla koll bakom bilen. I detta fallet som ni ser är det helt tomt. Och det är tomt framför bilen. Så att denna vänstersväng kan vi genomföra i ett svep utan problem. Skulle vi ha trafik framför och bakom bilen, då får man inte stanna där och vänta. Här fick vi nu varning passerar precis ett varningsmärke om kurvig väg. Och då hade vi en distanser där, och de distanserna det är då räknat från vägmärket. Tänk på det. När man kommer så här så ser vi ju inte vad vi får mötande trafik, så vi måste alltså så fort det blir kurvor och backar och så där hålla långt till höger. Man kan faktiskt möta både buss och lastbil, och det ska kunna gå också på den här vägen. Här ser vi till exempel ingenting vad som händer runt om hörnan, och då måste vi anpassa hastigheten därefter. Vi hade ingen hastighetsskylt när vi körde in på den här vägen, vilket innebär att samma hastighet som på den stora landsvägen gäller även här. Faktiskt. Däremot så kan vem som helst inse att 70 km i timmen på det här vägavsnittet inte fungerar. Kanske vissa små sträckor, men det är för skymd och dålig sikt helt enkelt. Och återigen får vi ner med farten och hålla oss långt till höger. Fördelen med tungtrafik det är att de är höga, alltså vi ser dem över backkrön och så vidare på ett annat sätt.
som den här bilen då. Även om det var en liten högre bil. Men i alla fall så syns lastbilar ju ännu bättre. Ett jobb som man har när man kör landsväg är att helt enkelt veta vad vägen tar vägen. Ett litet tips är att få fram blicken. Just nu så ser vi inte särskilt långt som ni ser. Men vi kommer ju ut på sträckor där vi får längre och bättre. Har man till och med fått sätta upp en spegel. Längre sikt, och då kan man jobba med att få fram sin blick genom att ta reda på första mötande bil. Ja, nu var det ju ganska enkelt, röda bilen. Men då är det lätt att fokusera väldigt mycket på den. Då kan man leta efter nästa bil, och det vill säga helt enkelt, var tar vägen vägen? Vägen kröker vänster, var använder du vänster sidoruta för att titta ut och se vad framåt är. Det låter kanske lite konstigt, men det är så det måste bli eftersom ju vägen kröker till hållet. Nu kröker ju vägen till höger, och då försöker jag titta upp ibland träden där och se om vi just får något mötande. Så man försöker alltså få fram blicken så långt fram som möjligt, och träna sig i det kan man göra genom bland annat att helt enkelt leta efter nästa mötande bil och hitta den så tidigt som möjligt, och därmed också tvinga fram sin blick. Nu blir det vänster sidoruta igen för att se vad framåt är. Och det är, återigen så är det faktiskt, hör och häpna, 70 km i timmen på den här vägen maximalt tillåtna. Men här har vi ju motiv och anledning till att köra betydligt lugnare än så. Var tar vägen? Jo, den tar vägen vänster. Sen tar vägen till höger. Och det är en uppförsbacke som vi ser längst där borta om den kommer med i bild. Så att jobba väldigt mycket med att helt enkelt få fram blicken och se vad vägen tar vägen. Och man kan till exempel jobba med att leta efter, som jag nämnde då, första mötande bilen. Eller till exempel första varningsvägmärket, förbudsmärkt eller vad som helst. Man tränar sig väldigt mycket i det här med att få fram blicken, helt enkelt var tar vägen. När du börjar få fram din blick, då kommer du också våga att köra kanske lite fortare. Här har vi återigen varningsvägmärke om kurvig väg, 0,2 till 5 kilometer. Och då är det så att den själva kurviga vägen börjar om 0,2 km, det vill säga 200 meter. Och slutar från vägmärket 5 km. Det betyder alltså att själva kurviga vägen är 4,8 km lång. Det var också varning om att första kurvan gick höger, och sen så skulle man kunna tro enligt vägmärket andra kurvan gick åt motsatta hållet. Det finns ingenting som säger det faktiskt, utan det enda det första vägmärket säger det är att första kurvan går till höger, andra vet du inte vilket håll det går, och du vet heller inte om det är mer än 2. Du vet bara att det är plural mer än 1. Så att det är väldigt mycket faktiskt som de där kurviga varningsvägmärkena om kurvig väg, det är väldigt mycket de inte säger faktiskt. Som ni ser så har vi ju kört betydligt fler än 2 kurvor höger och vänster. Så att det talar ju sitt tydliga språk. Då börjar sikten komma, och då börjar vi titta framåt och se att det är ett varningkurv eller informationsvägmärke om just att det är en kurva vänster. Då tittar vi naturligtvis vänster, och vi har ett buskage långt där borta, en liten nedförsbacke, och söker se om vi får de mötande fordon. Är det då ett större mötande fordon, ja då behöver vi använda oss kanske en sån här liten förbreddning som vi har här till exempel. Om det kommer till exempel ett större fordon. Så du kan planera din körning efter det, vad som händer. Här ser vi nu ingenting vad som sker inne bland träden. Så att då får man återigen hålla långt till höger och förutsätta inom citationstecken det värsta. Att här kommer det en traktor med dubbelhjulig bredd. Gult vägmärke som vi har här till vänster betyder alltså enskild väg. Att gudbevägen där, det är en så kallad enskild väg.
Enskild väg innebär helt enkelt att det inte är varken staten eller kommunen som äger den vägen, utan den vägen ägs av en vägförening. Därmed kan också begränsade snöplogning, vägmärken, vägens kvalitet kan variera väldigt på de där gulskyltade vägarna, alltså enskilda vägarna. Notera dock att det inte är någon utfartsregel och sådär från dem, utan det är helt vanligt. Vi är inne i skogen, ser ingenting framför oss. Vi har kanske en siktsträcka på 50, i bästa fall 100 meter. Vilket gör att vi måste söka sikten helt enkelt. Och flytta ryggen från ryggstödet och se var tar vägen faktiskt vägen. Och nu har vi ju de här plogpinnarna till våran hjälp. Kan tyckas trevligt och gemytligt att köra så här, men det är faktiskt det är faktiskt rätt så ansträngande, just det här med att man upp och ner i hastighet och väldigt mycket tänka på placeringen, att nu har vi god sikt. Får du god sikt, då kan du börja ta dig mot mitten, för ni ser ju det i snöspåret här, de flesta har ju ändå kört hyfsat mitt i vägen, men aldrig göra det när det är kurvor och backar, när sikten är dålig. Så fort sikten är dålig som nu, så är det ut till höger och safea ifall du får möte. Du ser, nej det kommer inget möte, då kan vi gå ut mot mitten igen. Så det är kanonviktigt att man hela tiden lever med bilen, det vill säga förflytta bilen både i sidled och anpassa hastigheten hela tiden. Här kan vi nu våga gå ut mot mitten eftersom sikten kom. Nu kan vi köra lite mitt i vägen. Det gör ingenting eftersom vi har god sikt. Kommer ett möte, självklart så går vi ut åt sidan ordentligt. Och det behöver inte alltid vara uppförsbacka, kan också vara nedförsbacka, och det är samma visa där. Till höger för att förvissa oss om och vara säkra på att det var lugnt. Här har tydligen varit någon möte eftersom här har folk kört lite in till höger. Rattfattning, ni ser att jag håller i ratten givetvis. Båda händerna är alltid trevligt att ha på ratten. Viktigast är att du känner att du har full kontroll över ratten och att du kan snabbt, om i händelse det kommer ut, låt säga något rådjur och så vidare. Rådjur är den vanligaste djuret som vi har viltolyckor med. Efter det så är det vildsvin och efter det så är det älgar. God sikt, och då kan vi ta oss mot mitten. Sådana här vägar är ofta väldigt gamla. Den här vägen är säkerligen långt över 100 år gammal. Och det innebär ju att vägsäkerheten, det bara tänker jag hur bilar och trafik var för över 100 år sedan. Att vägsäkerheten är ju absolut inte liksom modern. Här ser vi till exempel, här har vi alltså nu sten och berg precis bredvid, en halv meter från vägen. Så att det här är ju väldigt tydligt för just landsvägar. Nu har vi dålig sikt igen här. Det är ju väldigt, väldigt tydligt för just landsvägar att de är väldigt gamla och med vägstandard därefter. En sån här väg skulle aldrig få lov att planläggas idag, så som den här är liksom utformad. Kanske har ni hört på tal om det här med rattfattning, att hålla händerna 10-2, 2:15 etc. och så vidare. Det enda som är det är väl att det enda som är det är att hålla händerna på ratten helt enkelt och känna att du har kontroll över fordonet. Landsvägarna kan vara lite dålig sikt, de kommande vägmärken, då kan man ha en upplysning om att det är upcoming. Så här har vi då att det är stopp om 150 meter. Väjningsplikten där är ju intressant helt enkelt. Och då är det kolla bakåt helt enkelt, för det ser ju jättelugnt ut. Och sen så ska vi då stanna helt och hållet.
Och det är ju otroligt viktigt att det blir helt och hållet. Det finns inget krav på hur länge. Det finns inget sånt. Men däremot att man stannar totalt. Längre fram får vi vägmärka om att den här landsvägen går till, en huvudväg går till höger. Vi ska däremot fortsätta rakt fram. Så att det betyder alltså att vi kommer nu att bryta den här lite, om man säger, tjockare vägen vad som var skyltat. Det betyder att vi måste se om det kommer fordon från höger. För det blir då som en högerregel faktiskt mot dem. Eftersom jag nu kommer att köra av den som var skyltat tjockare vägen. Så ska de här lämnas företräde. Och sen får vi fortsätta. Omkörningsförbud. Ja, tyvärr måste man skylta det ibland eftersom inte folk förstår att det inte går att köra om på ett trafiksäkert sätt i vissa situationer. Och här har vi då dessutom varning för ryttare. Ryttare till häst. Landsväg coming up, som vanligt huvudled. Väldigt vanligt just att landsvägar är det. 70 km/h i detta fallet. Mittlinjen har långa uppehåll i sträcket. Vi ska försöka se om vi kan ta till vänster mot något som heter Albysåg. Blinkar väldigt tidigt, titta bakom oss. Bakom bilen har vi en bil. Dock har vi det helt tomt framför oss. Det betyder att den här vänstersvängen nu, på grund av att det är tomt framför oss, är det okej att genomföra. Skulle vi ha trafik nu framför och bakom oss samtidigt, då måste man hoppa över den där vänstersvängen. Och det beror på att det där blir så att säga vårdslöshet i trafik. Och varför det blir vårdslöshet i trafik, det är för att om vi blir påkörda i bagageluckan, då kommer ju vi att studsa ut i mötande trafiken. Det betyder att mötande bilisten blir ju helt oskyldigt drabbad av vår krock. Och när det blir då tredje part, det vill säga i det fall mötande bilisten som blir drabbad, då brukar man göra om regler och så att inte tredje parten ska behöva bli drabbad. Därför så är det vårdslöshet att bli stillastående, vänstersväng, landsväg, 70 och snabbare med trafik framför och bakom som inte har skyddad vänstersväng, en egen svängfil. Där du helt enkelt står mitt ute i trafiken helt enkelt och bara blockar. Inte okej med trafik framför och bakom. Ja, som ni ser får vi inte fortsätta på den här vägen. Det är vi är inte behöriga helt enkelt. Så att det är ju bara helt enkelt till att vända, se sig för och vända bilen. Det måste man ju hela tiden jobba med. Inte bara att man undviker självklart att köra ner i något dike eller på eller in i någonting. Utan också se hur det ser ut med omgivande trafiken. Som tur är det ju ganska lugnt här. Så. Ska vi ut på den här lite större landsvägen än vad vi körde alldeles nyss. Stopplikt. 100% stopp. Håll till din högra sida så att man inte genar för mycket. Det ser lugnt ut åt båda hållen. Kommer det en bil bara för det. Men tänk på det att om nu den här bilen från höger vill in på den här vägen, så måste det finnas utrymme för den bilisten att komma in. Så att jag får inte placera mitt fordon så långt till vänster så att det blir ett problem för den att komma in. Vilket är ganska lätt hänt, tyvärr. Men inte okej för den delen. Nu har vi ju trafik åt båda sidorna, vilket ju betyder att vi kommer att vara kortare tid i vägen för trafiken som kommer från vänster jämfört med den trafiken som kommer från höger. Så skulle den trafiken från vänster vara oss lite närmare, så naturligtvis får det aldrig bli trafikfarligt. Så är det faktiskt så att den trafiken som kommer från vår högra sida behöver vara längre ifrån oss
Eftersom vi kommer vara längre tid i vägen för dem jämfört med dem. De är vi bara i vägen för under den tiden vi kör över deras körbana. Men vi kommer vara i vägen för dem från höger under hela tiden vi gasar upp i fart. Så det får man ta med i beaktande här då om man väljer. Så där, då är det lugnt från båda hållen. Och då är det 70 km i timmen och då är det att komma raskt upp i fart. Kolla bakåt så att du inte stör den trafiken. Och där har vi kommit upp i 70. Lite längre fram ska vi ta till höger en bit till. Nu har vi en så kallad dubbelspärrlinje. Ni ser här att vi får inte ta höger första, däremot andra. Så precis när vi passerat den här korsningen här så blinkar vi höger så ingen tror att vi ska in där vi inte ska. Där. Och nu är det viktigt att hålla långt till höger, ner med farten. Så att vi kan komma in i lugn och ro. Och här har vi en mängd med vägmärken. Till höger om oss så står det förbud mot infart. Väldigt många tolkar det som enkelriktat, men det är alltså förbud mot infart. Så det vi får alltså inte ta höger. Rakt fram får vi inte heller köra. Gäller ej. Det är ett förbud och vi är inte behöriga. Så att vi behöver alltså på den här ytan vända. Och att göra en vändning så att säga kompakt eller så liten som möjligt är lite jobbigt. Blinkerslagen säger att du måste blinka vid 4 tydliga tillfällen. När du har för avsikt att svänga, som vi nyss gjorde, svängde ju in höger här. Då måste man ju blinka för att visa sin avsikt. Starta från vägkant, byta av körfält. Sen är det också lag på att blinka när man har för avsikt att vända bilen. Så det blir alltså då blinkers lag på det här. Så då ska vi se här. Då får vi göra så gott vi kan. Blinka vänster. Även om jag styr höger så min avsikt är ju att ta vänster. Då blir det ju vänster blinkers. Så ja, får vi jobba på här och vända bilen på. Nu följer blinkersen bort. Det kan vara lite jobbigt att av och på med den hela tiden. Men i alla fall till en början. Så. Ja. Då ska vi fortsätta ut på landsvägen. Stopplikt som ganska vanligt är. Så fort det är korsningar och så får vi, eftersom många landsvägar just är huvudleder, så blir det så här. Det ser lugnt ut från vänster. Och sen som sagt var upp i fart. 70 km i timmen så snabbt som möjligt. Så. Gula anvisningar. Enskild väg. Nu har vi en annan typ av mittlinje. Vi har en så kallad varningslinje. Det är alltså 9 meter sträck, 3 meter uppehåll. Vilket det innebär helt enkelt att det är inte omkörningsförbud, men det är väldigt dumt att köra om helt enkelt. Och det är ju på grund av uppförsbacken. När sikten blir bättre då kommer denna linjen att ändra sig från varningslinje till en vanlig mittlinje. Men än så länge är det kurvigt och då har vi kvar varningslinjen. Vanlig 70 mittlinje, då är det tvärtom. Det vill säga det är 9 meter asfalt och 3 meter sträck. Det vill säga det omvända förhållandet jämfört med den här. Ja, vi ska ta till höger. Det är svårt att se vägmärken, men där ser vi vägmärken att något går till höger. Titta bakåt. Vi har en vit bil där. Ta in bilen långt till höger så den bilisten bakom, om han eller hon känner för att köra en omkörning, kan göra det, vilket ju händer nu. Så att ta inte ut svängen innan du styr in. Det blir jätteförvirrande för bakomvarande trafiken. Oerhört vanligt att bilister gör. Men det blir faktiskt väldigt dumt.
Har vi en vänsterkurva här. Följer i lugn och ro. Vi ska upp och vända här. Och nu vill jag inte stressa på den här grussandaren. Utan ligger bakom så gott som möjligt. Vi kommer att vända alldeles strax här. Ska vi ut igen på landsvägen. Så det viktiga i sammanhanget, alltså har du för avsikt att svänga höger. Inte alltid lätt att se var svängen är. Men så fort du ser skyltningen att det är någonting som är skyltat till höger i detta fallet, eftersom vi tog höger in hit, så slå på blinkersen så att du blinkar i god tid. Här nu som ni ser finns det ingen vägmärkesskyltning alls. Hur gör jag då? Då skulle man kunna tänka sig att här skulle vara högerregeln då eller något i den stilen. Men då får man titta runt och så ser vi då att det är 70 och huvudled. Och då är det den skyltningen som informerar för oss att vi har väjningsplikt för korsande trafik. Så att även om inte du har skyltning, och det här är ganska vanligt på landsvägar eftersom, ja, och det var då, hit var det ju dessutom som jag nämnde den här med gul skyltning till ett ställe, då är det ju en enskild väg. Enskild väg i sin tur innebär just det här med att det kan vara sämre vägstandard, alltså att det inte finns vägmärken som det ska finnas på vanlig kommunal eller statlig väg. Vilket vi har fallet här nu. Här finns ju inget vägmärke och här ska ju stå egentligen väjningsplikt för att vi ska ju ut på en huvudled. Men enskild väg, ja, det är inte det är inte staten eller kommunens ansvar. Utan det så att sämre vägstandard och avvarande av vägmärken, vilket vi märkte nu. Så, upp i fart. Så vi kan ta en till högersväng, så ska vi se. Och det är återigen leta efter vägmärken. Och då är det så att är det en högersväng, då står vägmärkena väldigt ofta till vänster sida av vägen. Är det en vänstersväng du tänker ta, då står vägmärket väldigt ofta till höger om vägen. Alltså på omvänd sida. Varför är det då så? Jo, för att helt enkelt man vill att bilförarna ska ha koll över hela korsningen och inte bara på sin sida. Så att väldigt ofta står det på omvänt. Här nu blir det ju en cirkulationsplats lite längre fram. Det är därför detta vägmärket står på höger sida trots att det är till höger. Och vi gör en liten vändning här. Cirkulationsplatser är otroligt bra ställe att vända ett fordon. Och jag vill ju upplysa alla medtrafikanter som är på väg in mot cirkulation att jag har för avsikt att vara kvar i den. Så därför blinkar jag vänster. Nu är det lagtvång på blinkers höger ut från cirkulationen. Blir det 70 huvudled. Vi ska se om vi kan ta vänster. Och då är det här med blinkers, placering, titta bakåt. Skulle nu vara så att vi har ett bakgrund som är ännu tätare med oss så vi inte kan se om det kommer möte, vilket vi kan se nu, då är det inte heller trafiksäkert att genomföra vänstersvängen. Så den vänstersväng på landsväg du tänker genomföra, om den nu inte har ett eget svängkörfält eller vad som heter också en spansk vänstersväng. Det vill säga att du kör av vägen in i en egen så att säga ficka och kör 90 grader mot vägen. Då är det en helt annan sak. Men är det så då att det är 70, det inte finns
spansk vänstersväng, skyddad vänstersväng, du har trafik framför och bakom. Eller om du inte kan på grund av kurva backkrön se, om det kommer mötande, då är det inte heller trafiksäkert att genomföra den vänstersvängen. Alltså ska du då inte göra det. Du ska ju aldrig göra saker som inte är trafiksäkra. Så. Start från vägkant och då hade vi ju en blinkers lag om det. Och nu är det också på en sån här otroligt gammal väg igen. Dålig sikt runt den här kurvan. Vilket ju gör då att vi måste ta det lugnt och se helt enkelt vart tar vägen. Den tar vägen, även om det ser ut till höger så var det väldigt mycket vänster. Vi kan ju alltså se att vi har en fotgängare på vägen. Och den fotgängaren är långt bort. Men det är det här det bygger på, att köra just på vägar. Att försöka se så långt fram som möjligt. Finns sikten, använd sikten. Så det betyder att vi kan ju alltså anpassa hastighet och placering i god tid. Så den här fotgängaren som ute och går här då upplever att mötet blir på trafiksäkert sätt. Egentligen ska hon faktiskt gå på andra sidan om vägen. Man ska alltså gå mot mötande trafiken så att du ser den som fotgängare. Är man fundersam kring det här med blinkers eller inte? Ja, till exempel i den här situationen. Jag tar vägen, var det rakt, var det sväng? Då kan du helt enkelt bara tänka så här att så länge inte din blinkers för annan trafik kan misstolkas, så blinka hellre än att inte. Så jag väljer faktiskt att blinka vänster här. Eftersom den inte kan misstolkas, jag ska inte in i hagen och köra med bilen. Så att kommer du till trafiksituationer så här som du har en fundering kring, ska jag blinka eller ska jag inte? Så ha alltid i åtanke att så länge inte blinkersen för övrig trafik kan misstolkas, så är det bättre att blinka än inte. Och det är stöd i lagen för det. Det ser lugnt ut från höger. Här nu till exempel får vi då, om det kommer någon trafik därifrån, så blir det en högerregel. Sen kan det ju vara så här att den trafiken som närmar sig från höger inte vill, tycker och känner för att köra. Så kan man tänka tanken att om du märker att någon väntar på dig, så behöver ni faktiskt inte vänta ut varandra. Utan ni kan komma överens. Komma överens, det är det trevligaste vi kan göra i trafiken. Så länge 50. Och där gick farten upp. Hastigheten upp. När man får ett möte med till exempel, som nu i det här fallet, ett lite långsamt gående fordon, då kan man tänka sig att det finns en hel mängd med bilister bakom som är jättesugna på att köra om. Och då är det faktiskt en riskmedvetenhetstanke som vi som mötande trafik måste tänka på. Det vill säga, kommer någon att göra en mer eller mindre kontrollerad eller okontrollerad omkörning, och då kommer det ju naturligtvis påverka oss. Självklart är det ju deras fel. Men det hjälps ju inte när du kanske själv är med om en olycka. Så att det är många så här små detaljer att tänka på. Möter du till exempel ett större fordon, så också då är det bra att ligga långt till höger. Inte bara just för att hålla en säkerhetsmarginal i sidled, utan också för faktiskt vinddragets skull. Till exempel. Så att det finns väldigt många anledningar till att tänka till lite extra och anpassa sig till trafiksituationen.
Kommer ni ihåg vad den här mittlinjen kallades för? Det var en varningslinje. En varningslinje har vi vid kurvor, backar etc. som det är väldigt osmart att göra en omkörning vid. Ett omkörningsförbud. Och där vi var innan och vände ska vi nu svänga vänster in till, så att vi blinkar i god tid, för vi ser det gula vägmärket. Har bil bakom, då vet jag om det. Så får jag nu trafik framför mig också, vilket jag faktiskt får nu, så till Stora Alby så kör vi inte just nu. Då har vi alltså trafik bakom och framför. Får man hitta vad man kallar då för naturligtvis en trafiksäker lösning på det här, alltså en trafiksäker vändning. Jag får alltså inte stå där mitt i med trafik framför bakom. Så nu i huvudet får man tänka, okej, nu ska jag vända bilen på ett trafiksäkert sätt. Och då får vi se vad vi har. Där ser vi en stopplikt och då kan man tänka ut att där finns nog en korsning, va? Och det betyder att då kör vi in där, och än så länge ser det inte ut att vara förbjudet, och håller långt till höger, så de bakomvarande, om de tycker, vill och känner för det, vilket de gör, kan göra en omkörning. Och så håller vi bilen långt till höger hela tiden. Nu kanske någon av er känner igen er. Och det är ju samma som sist. Så, inga mötande och inga bakom. Snett vänster bakom. Så. Sådär. Titta runt omkring. Jag kan se vad som händer. Det är ju lite intressant här att stå på tvärsen i trafiken. Men som tur är det ju väldigt lugnt här. Och det är ju rätt så god sikt också. Så där. Det där kallas ibland, om ni har hört talas om ordet saxvändning, så var det jag gjorde nu helt enkelt. Det är inte mer avancerat än så. Komma ut lugnt, för det är faktiskt en regel som säger vilken hastighet man får komma in mot stopp- eller väjningsplikter. Och den hastigheten ska vara sådan så att korsande trafik kan förstå och tolka din avsikt. Det betyder helt enkelt att jag får inte komma i full fart in mot en stopp- eller väjningsplikt. För då vet ju faktiskt inte korsande trafiken om den här människan faktiskt kommer att stanna. Och det finns faktiskt regler för som styr upp. Upp i 70 även om det är en kort sträcka. För att sen bli 50. Det är ju så att den här trafikförfattningsboken, den är väldigt tjock. Väldigt många trafikregler. Så med andra ord, det finns regler för allting. Ska vi se så han ser mig, eller hon. Så. Vi kör mot vänster så tar... Kommer vi ut på en 60-väg. Upp i fart. Och som vanligt, håll till höger. Håll avstånd. Du vet inte vad mötande bilisten gör om de håller på med någon musiklista och redigerar eller gud vet vad under tiden de kör bil. Jag har ingen aning om vad de gör. Det enda du har en aning om, det är vad du själv gör. Vilket det innebär ha säkerhetsmarginal.
omkörningsförbud, traktorer och vägredskap får omköras. Sen upphör omkörningsförbudet. Att ta hänsyn till övriga trafikanter. Väldigt ofta måste du göra saker och ting som du kanske inte själv konkret är drabbad av. Så. Det kan vara till exempel att det ligger något i vägen för mötande trafiken. Vad som helst. Grenar, kvistar, har blåst ut och så vidare. Får du se vad du kan göra och hjälpa dem. Även om det inte är konkret ditt hinder. Ja, här är ju en situation som är fundersam kring blinkers eller inte. Så nu följer den här lite tjockare vägen. Så får vi ju då helt enkelt tänka att har jag för avsikt att svänga? Ja, det har jag. Kan min blinkers misstolkas? Nej, det kan den inte. Så det är absolut inte fel att blinka. Även om de flesta skulle uppleva att här följer jag liksom vägen. Som nu till exempel jag tar höger. Dock ska man ju veta att runt om i trafiken kan vi ha cyklister, fotgängare och så vidare. Har de körkort? Vet de vad det vägmärket betyder? Ser de ens det vägmärket som du som bilist har sett? Etc. Däremot blinkersen ser de flesta. Så, hålla väl till höger. Har ingen aning vad jag möter för något. Kan vara en stor lastbil. Vad vet jag? Stannande på landsväg, ja då är det så att om du har för avsikt att stanna till någonstans får du under inga omständigheter störa eller hindra och blockera övrig trafik. Väldigt viktigt. Så har du för avsikt att stanna till någonstans så måste det vara på ett sådant sätt att du inte hindrar, stör eller blockerar. Och då gäller det ju att tänka till, och det är också förbjudet att stanna, parkera och så vidare i backkrön, kurvor och så vidare. Utan har du för avsikt att stanna till så ska det vara vid sidan om vägen. Som till exempel här finns ett ställe. Och då ska det, kan det se ut något som i den här stilen till exempel. Om du har för avsikt att stanna till. Nu är vi ju väl av vägen. Så. Nu är det ju så att kommer jag just efter att ha stannat till ut med vägen och ska ut igen. Ja, då är det ju blinkerslag som gäller. Eftersom jag startar från vägkant. Jag måste också informera den trafiken som är ute på vägen om just att jag har för avsikt att köra iväg. Svänga in till höger ska vi. Det står ju Per där. Så vi ska, och då är det ju som alltid väldigt tidig blinkers eftersom inte blinkersen för övrig trafik kan misstolkas. Jag ska inte in i diket. Eller ner i diket. Hålla bilen väl till höger. Och lugnt och kontrollerat in på gatan eller vägen. I detta fall grusväg. Här ser ni en gammal väg. Trädallé. Ska vända och komma tillbaks och sen så blir det ju då, eftersom här nu inte var något gatunamn och så vidare in på det här området, så kommer det ju bli då en väjningsplikt. Även om inte det är skyltad väjningsplikt så kommer det att bli det för oss nu när vi ska ut från det här området. Och då kan man ju tänka så här att nu för avsikt att ta höger ska vi göra. Och då är det väldigt många som fokuserar bara och tittar till vänster. Men när det är väjningsplikt, utfartsregel, stopplikt och så vidare, då är ju det en väjningsplikt som gäller mot
all korsande trafik. Så det betyder att om det nu kommer trafik från höger, den trafiken från höger blir omkörd. Det betyder ju alltså att om jag svänger ut och inte har koll till höger, att den som kommer från höger håller sig på sin högra sida. Om de inte gör det, då är det väjningsplikt mot dem också. Och vi kan alltså få i värsta fall en frontalkrock. Så det är alltså, man kan tycka att det är enkelt att bara ta höger så sätt. Men det ställer faktiskt lite extra krav. I synnerhet också i landsvägsmiljö där det går lite fortare, krök och backar etc. Så vi tittar naturligtvis vänster, men också höger. Så att vi ser att de som kommer från höger håller sig på sin högra sida. För annars blir det ju frontalkrock här då. Ifall det är en omkörning som sker. Och det är vårt fel då. Eftersom jag stopp, väjningsplikt, utfartsregel, alla de reglerna gäller mot all korsande trafik. Det är jättetydligt. Ja, nu kommer vi ut på lite högre hastighet. En landsväg med lite högre hastighet i 80 km i timmen. Där märker man att att det här är en betydligt modernare väg. Den här vägen är inte kanske mer än 25 år gammal och det märker man på det faktum att det är betydligt färre korsningar. Det är avåkningssidor. Ni ser på sidorna träd och buskage är en bit ifrån vägen. Så det här är mycket nyare väg. Mycket modernare än de vi har varit innan på 70-landsvägar. Ska vi in vänster mot något som heter Täby kyrkby. Så det är tidig blinker som alltid. Placera bilen till vänster. Eftersom också detta är en modernare väg så finns det också eget svängkörfält. Och då försöker vi göra bromsningen här om det är möjligt. Så man inte stör och hindrar för mycket den bakomvarande trafiken. I lugn och ro svänger in helt enkelt. Och som vanligt är när det gäller lite utanför stan så det är älgar och så vidare. Kommer upp i 70. Det enda vi ska göra nu det är att vända tillbaka och komma ut på den stora landsvägen igen. Se nu mittlinjen hur den ser ut när det är 70. Det är gles mittlinje. Nu är det lite snö och slask som hindrar för att vi kan inte se hur den ändrar sig där vid 50. Så det är så att mittlinjen berättar också. Den är inte juridiskt bindande men den är informerar om vilken hastighet med största sannolikhet är. Och är det en gles mittlinje så är det överstigande 70 eller mer vanligtvis. Finns vissa 60-vägar som har gles mittlinje och då är det helt enkelt en gammal 70-väg som är sänkt till 60. Så det är inte klockrent där men det här ger en viss information. Och så får vi då varningsmittlinje. Det är långa streck. Och sen så ska vi se om den går över och blir snön igen. Tätsträckad. Vi ska vänster. Och det här är en av de farligare situationerna. Vi ska alltså nu ut på 70-80 till och med landsväg. Vi har trafik från båda sidorna. Och det här är ju något man inte ger sig på det första man gör. Utan här måste man ha god siktsträcka åt båda hållen. Och när du väl har fattat beslutet om att köra ut, då får man sätta ordentlig fart. Ska vi se, vi hade väl en bil precis. Det är svårt med mörka bilar i dåligt väglag. Då hade vi kanske hunnit före lastbilen eftersom vi är kortare tid i vägen för dem från vänster än de från höger. Det är ju vägen för dem, nu är inte vägen för dem, men vägen för dem som kom från vår högra. Och det är upp i fart, ändå ta in information om älgar och så vidare. Så, nu har vi fått önskvärd fart. Överlevnadsinstinkten borde säga det att vi försöker hålla oss ifrån mötande trafiken. Det vill säga inte ligga så nära dem. Du vet inte vad de gör, du vet bara vad du själv gör. Vänsterkurvan här kommer leda till att vi får en spärrlinje från vår sida men inte spärrlinje för mötande. Så att det finns ju
olika varianter av spärrlinjer som gäller för olika helt enkelt. Ska vi in till vänster. Vi ser skylten redan härifrån. Det finns ingen annan vänstersväng innan den. Det betyder alltså att vi kan vara förvissade om att vår blinkers inte för annan trafik misstolkas eller kan misstolkas. Varpå jag blinkar väldigt tidigt. Försöker, beror på, är det halt väglag då måste man ju sakta in givetvis ute på vägen. Men försöker att göra så mycket inbromsning som möjligt på i den här lilla körfältet helt enkelt. Vänstersvängskörfältet. Och sen i lugn och ro in. Svänghastigheten är ungefär 15 km i timmen. Kommer använda oss av den här cirkulationsplatsen i syfte att vända bilen. Och eftersom det blir en förlängd vänstersväng eller vad man nu vill uttrycka det, så håller vi oss långt till vänster. Gärna blinka, inget lagtvång, men gärna göra det. Så att trafiken som är på väg in mot cirkulationen vet vad vi tänker ta vägen. Vi får en väjningsplikt om 150 meter. Nu ska vi ta till höger. Och här ser ni också att vi kan ju inte ha väjningsplikt på en huvudled. Alltså måste ju huvudleden upphöra innan väjningsplikten. Och det gjorde det en stolpe innan. Så att allting måste vara genomtänkt där ute. Nu till exempel, nu är det ju väldigt lätt att man bara tittar till vänster om det kommer någon. Men skulle det nu vara så att från höger sida så har vi kanske en brandbilsutryckning. Vad vet jag? Kanske inte har sirenerna på, men den trafiken kanske kör då på fel sida av vägen, alltså på min sida eller vår sida. Fortfarande måste vi titta inte bara vänster utan kolla att det är lugnt till höger, även om jag bara tar höger och det ser ut så här. För du har ingen aning om det kommer någon på din körbana helt enkelt. Och det hänger ihop med väjningsplikt, stopplikt har du för all korsande trafik. Som alltid när man står ut på stor väg, få upp bilen i fart ordentligt. Ska vi ta höger in från 80 in i en högersväng. Där borta ser vi skylten. Man ser ju inte texten än. Först ser man ju skylten och sen ser man texten. Så skylt och färg ser du ju först och främst. Och då vet du ju om, okej, där är svängen. Och eftersom inte det finns någon annan högersväng än den här nu som är på väg, så helt okej. Om inte annat, senast när du passerar vägmärket där, nu vet man om att det finns ingen annan högersväng än den svängen som du tänker ta. Hålla långt till höger så bakomvarande trafiken kan passera om de känner för det. Och behåll placeringen till höger. Få ner farten innan styrning och vi har en svänghastighet på ungefär 20 km i timmen där. Och då gäller det ju att få ner farten från då 80 till cirka 20. Det är 60 km i timmen som måste bromsas bort. För man kan inte svänga i samma hastighet som man kör rakt. Helt enkelt. Eller ja. Men det blir inte bra. Använder vi cirkulationsplatsen i syfte att vända bilen. Har också ungefär mellan 15 och 20 km i timmens hastighet. Än så länge är det 50. Och eftersom inte man får köra för fort så är det ju sakta in innan vägmärket
när det blir en hastighetssänkning och öka i höjd med tidigast. Om det är en hastighetsökning då. Nu är det lättare att vara med på liksom när man svänger av vänster att man lämnar företräde åt all korsande trafik. Det är ju betydligt enklare i det här läget. Ska se vad den bilen tog vägen. De skymmer ju varandra bilarna här just. Där. Och nu såg ni att det var lite närmare för den trafiken som kom från vänster. Men det är för att jag är kortare tid i vägen för dem än de som kommer från min högra. Ladda ner Trafiko-appen. I appen finns all teori och du kan boka handledarkursen, riskettan och risktvåan. Klicka på länken i beskrivningen.